Ja, här sitter jag och Knut och pratar lite grann kring föreställningen Stinsen brinner. Om jag säger till dig Knut så här, den 10 november 1990 klockan 16.00, vad hände då? Jag hade ont, hade jag. Alltså? Ja, det var så här, om jag får gå tillbaka ett dygn till den 9 november på natten där, så vaknade jag och hade ont i magen. Fruktansvärt ont i magen. Jag visste inte vad det var. Jag gick upp och drack vatten och på lite grann. Så här, det går inte längre. Så jag åkte in till sjukhuset, till Sabbatsberg. Vi var i Stockholm och spelade. Kommer in där och på akuten, och det var en ung AT-läkare där bara, och det var fullt med folk, och jag kom in och hade så ont så jag visste inte vad jag hette, och in till slut låter jag honom, han klämde på mig och sa att det är nog ingenting, så jag fick en spruta, en bedövningsspruta av något slag, och allting gick över och slappnade av, och så åkte jag hem igen och la mig. Vad skönt, det var inget. Och sedan åkte jag in dagen efter, så hade vi två föreställningar då, matinén klockan 4. Och då så började det att göra ont igen, för då släppte väl den här sprutan. Och så började jag spela, eller vi började spela föreställningen, och det blev ondare och ondare och ondare, och jag kunde ju inte stå upp till slut när jag var utanför scenen. Alltså när jag var inne på scenen så är man ju full av adrenalin och endorfin och allt på in som finns. Och då gör man ju detta. Men så fort jag kom utanför scenen så bara följde jag upp en liten hög och hade så ont så jag skakade och det bara rann svett om mig. In igen på scenen som om ingenting hade hänt, och det var den här, vad heter den då, sång- och dansman där jag håller på med och hoppar runt och allt vad det är för någonting. Och det gjorde jag. Mm. Ut igen från scenen, följ ihop. Nej, du satt bredvid mig där och då såg jag hur du grät. Du satt, var det så pass till och med? Ja, vi hamnade på den här lilla bänken i väntsalen på scenen där. Och då såg jag hur tårarna rann på Knut. Då förstod jag först att den här killen har ont. Ja, det var inte något, eller det var något som inte var som det skulle riktigt, tror jag. Ja. Så, och, vad var det då? Ja, det åkte jag, alltså efter då hela föreställningen var slut så åkte jag tillsammans. Och, jag vet inte om du åkte med, men det var Peter vet jag och Jan kanske. Åkte med mig upp till samma sjukhus igen, Sabbatsberg, som låg alldeles ovanför där vi spelade. Och då kom jag in på akuten igen, och då hade det börjat svunna upp lite grann så här på buken på mig. Och då var det någon som, en läkare där som gick fram och så petade han på mig och jag bara skrek. Och han sa, akut, fort, operation, in, vad är det? Brusten blindtarm. Ja. Och då är det ju lite farligt med det där, för det kan ju bli bukhålinflammation och allt möjligt. Och det är inte så speciellt bra att spela en hel föreställning med brusten blindtarm. Det kan man ju inte egentligen, men det är ju det här med allt på in. Så att det blev en akut operation där helt enkelt, och den hade spruckit upp och det hade börjat att rinna ut och var och sånt där då i bukhålan. Men det hävde de och sedan så opererade de bort blindtarmen då, och under tiden som jag låg där och opererade så hade ni ju krismöte på teatern. Vad ska vi göra nu? Mm. För det var ju, för det första så var det ju kvällsföreställningen. Ja. Den fick vi ställa in. Ja. Så vi spelade matinén klockan 16, men kvällsföreställningen 7:30 fick ställas in. Ja. Och sedan så började ni ju spåna om hur ska vi göra nu, vi för vi har ju inte med på veckor eller något. Men det var ju så att vi har ju haft en dokumentationskamera eller videokamera som har stått och dokumenterat de här föreställningarna. Jaha. Även i Stockholm, och detta var på Stora Teatern i Stockholm, så det finns faktiskt bilder på Knuts sista föreställning, och man kan ju titta på de här bilderna och bara tänka sig att göra de här rörelserna med brusten blindtarm. Ja. Se själva. Hjälp. Känner mig fånig. Spring upp och leta fram någonting bland de kvarglömda kläderna. Finns det inte där? Hittar du, kan du ta Gerhards kläder? Jag ska hämta dem i skrubben här. Det var inte det stinsen. Axel, jag har hittat dem! Klämningarna, fan, vad som helst!
så livet ger svåra läxor. När som mattan rycks undan din fot. Den här som hundras på elaka häxor. Träng in dig elakt sot. Den här som tillgår om värsta rummer. Den här som inget finns att hoppas på. Gå ut och tälj en käpp av en byr. Och knyt en hatt av gammal gräs och strå. För du kan alltid bli en sådans man. Du kan sjunga dig ständigt käck. Du kan slå en stäpp så att jag är gett. För jag slipper är helt rätt. Du kan alltid bli en sådans man. Du kan dansa med frit och kvar. Lite hopp och gett. Gör varje gett. Gräver sin egen grav. Gör ett hopp. Lägg dig ner. Res dig upp. Gör ett mer. Skydda smulor. Kasta kulor. Bygg soldater utav tändbar. Du blir glad igen. När som alla möjligheter sina. När du märker att eldoppet är kört. Men när du snart i året har du grinat. För att livet verkar stört. När du ser att du alltid hängt lätt. När ditt liv är ständigt bara natt. Skaffa virke och svarva en käpp. Och torka gräs och halv och gör en hatt. För du kan alltid bli en sådans man. Du kan skutta dig mycket strax. Så att varje däck ropar släpp. Och du blir en lustig tax. Ja, du kan alltid bli en sådans man. Två glaska människan var ett. Med ett fingerknäpp kan du studera. Plötsligt bli ett fallerat. Ät en paj, drick en sås. Köp kaj, lås ett lås. Knäck en harpa, kasta varpa. Det är ett bytigt namn till Glenn. Bara du blir glad igen. Ja, det såg man alltså. Ja, man kanske inte såg hur ont du hade, men det är ju ofattbart att en man med brusten blindtarm utför dessa konster på scenen. Märkligt. Ja, man ser ju inte så noga. Alltså, om man inte är oerhört insatt i det, hur det ska vara egentligen sådär, så ser man inte så mycket faktiskt. Men jag hade ont. Det... Ja, det förstår jag mycket väl. Det var helt makalöst att kunna genomföra det här. Men i alla fall då, när Knut då låg på operationsbordet och några av kompisarna var där uppe, så satt vi i krismöten nere i katakomberna på Stora Teatern. Och vi var tvungna att få tag på en ersättare. Vi hade ju en månad kvar på Stora Teatern. Och det var slutsålt. Och vi hade då ställt in sena kvällsföreställningen. Och sen hade vi nästa föreställning på tisdagen veckan efter. Mm. Och det var ju akut från vår sida att hitta en ersättare. Vi ringde några namn till dem, men fick inte tag på någon direkt. Men så vet jag att jag... hade jobbat lite grann med Jan Teigen, den norske komikern och sångaren och artisten och mångsysslaren, den fantastiske Jan Teigen. Han skulle kunna vara ett bra alternativ, tyckte jag. Så att jag ringde Jan och fick tag på honom uppe i Oslo. Han satt där ensam. Han skulle precis egentligen börja sin turné i Nord-Norge. Bandet hade åkt upp. Men han kom inte iväg den dagen, för det var snöstorm på Fornebu. Så han blev kvar i Norge, eller i Oslo. Och sedan så skulle han då åka upp dagen efter. Men jag lyckades övertala honom att istället komma till Stockholm och hjälpa oss. Så att vi löste ut Jan Teigen från hans turné. Och hans orkester också. Och hans orkester. Orkestern fick åka hem. Ja. Och sedan kom då Jan Teigen till Stockholm på söndagen dagen efter. Och jag hade ordnat då ett rum, ett hotellrum där vi hade en video på den här scenföreställningen där vi hade, som vi hade klippt ihop. Och där fick Jan sitta och titta på den här föreställningen. Han hade ingen aning om vad det var han skulle göra egentligen. Han hade aldrig sett den här föreställningen. Och han skrattade. Det är jättekul. Och sen när det var över så sa att det är så att du ska göra Knuts roll. Och då blev han likblek, stackaren. När ska jag göra det? I övermorgon? Ja, i övermorgon. Du har två dagar på dig. Så på måndagen började vi repetera och han slet något så enormt de här två dagarna. Och på tisdagen så fick han göra sin premiär. Och han gjorde den faktiskt. Helt makalöst. Men han hade mycket hjälp av att vi hade satt massor med fusklappar på väggar, på räcken och till och med på kläder. Så när han står och har en dialog med någon så står han och läser. Bland annat på Per Fritzells, det här med banden som han hade som polis. Så läste han sina repliker där. Och vi fick ta honom i handen och leda honom runt där inne. Han visste inte var han var. Han var som en blöt fläck bara var han än var. Och livrädd och fattade ingenting. Så jag tror inte han har så mycket minne av just den här premiären. Men
han genomförde den och gjorde den fantastiskt bra. Mm. Och sedan så var han med oss hela vägen ända ut. Mm. Och då är det ju så att det finns ju faktiskt bilder även på detta. Ja, ja det gör det. Så att vi ska ta och titta på John Tegens premiär på tisdagen. Mm. Och varför valde vi då Tegen? Jo, det finns ju en liten scen där i Bragmamman. Mm. Där du dansar ju väldigt plastiskt och sparkar med benet högt så där. Och vi försökte då hitta någon som sparkar lika högt. Och här ska vi se hur högt Tegen sparkade. Okay. Kommer det här? Ja, och sedan så hade han ju då sin fantastiska sång och dansman. Dansman, ja, den är också lite plastisk med höga ben och mycket sång. Mycket sång. Mm. Och nu hade han ju texten i hatten. Det hade han? Ja. Jag hade min i huvudet. Ja, det hade inte John Tegen. Han hade texten i hatten. Vad roligt. Ja, så här ska ni få se på en man som sjunger en låt med texten i hatten. Ja, gärna. Och du kan alltid bli sjunga resten i tjeck. Du kan slå en stäpp och du vinner. Högst vi bara är en tjeck. Du kan alltid bli en sommardansman. Du kan dansa därifrån i kram. Lite hopp och sprätt, göra färgande. Gäver sin egen grav. Gör ett hopp, leda ner. Resa hopp, fick på bomben. Stora snöor, gula kulor. Finns ett allt med och peppar. Jag är ingen glad kan du ta en hand och stäpp.